Patricia. Jag får inte kom. Du måste hjälpa mig. Jag har inte kommit för att hjälpa dig. Berätta nu, vad det var som hände. Om jag ska berätta vill du inte tro på mig. Du är anklagad för ett allvarligt brott. Du kommer inte tro mig. Faktum är att majoriteten av alla offer och förövare står i nära relation till varandra. Ja, och vem är offer och vem är förövare? Ja, berätta. Jag har ingen familj. Jag är fortfarande kvar. Även om du inte berättar allt för mig så kommer vi att ha fakta att förhålla oss till mycket snart. Jag tror jag försöker dölja något. Du måste glömma. Du kan inte springa ifatt sanningen.